Maria. Hej Anna. Vad har du att visa idag? Här har jag... Jag vrider skylten lite så du ser. Jamen. Tillfälligt parti av Drops Delight Print. Färg nummer 01 och nummer 06. Det här är 01 och det där är 06. Jag minns inte vad de heter. Den kan heta typ smultronpaj eller något annat spännande. Det här är alltså 20 nystan av varje. Tillfälligt parti. Finns bara här i butiken. Just nu 27 kronor istället för 38 kronor. Bor ni inte här i stan så ring eller mejla till oss så fixar vi så att vi kan skicka detta. Men det kommer inte läggas ut på vår hemsida. Men annars så går det att köpa även via telefon och mejl. Ja. Ja. Och när det är slut? Då är det slut. Ja. För det här är ju ett garn som har utgått, det är därför det är ett tillfälligt parti. Ja. Ja. Ja men så fint. Ja. Tack, vi säger tack. Hej då.